poetisk, tror jag. För det kan vara ganska mycket. Och jag tror att min film kan vara ganska mycket olika beroende på vem det är som tittar på den. Den handlar om Oscar och Cecilia som lär känna varandra under en sommar. Och deras, hur deras relation utvecklas i och med att de lär känna varandra. Filmen heter Keep This Alive. Och det handlar på något sätt om att hålla en känsla eller en tanke vid liv. Det handlar mycket om liksom, känsla. Det jag vill med filmen är att bygga upp en viss känsla med hjälp av bilder och musik. Och sen så är det lite upp till var och en hur man liksom känner och reflekterar runt det. Med ett ord skulle jag säga kaotisk. Det har gått upp och det har gått ner, mest ner. Det har varit skådespelare som har hoppat av, kameror som har gått sönder, hårddiskar som har gått sönder, producenter som har hoppat av, ljudtekniker som har hoppat av. Och så till slut stod jag kvar med en trasig hårddisk och en trasig kamera. Men jag tror att, eller jag hoppas att jag kom ut som en ganska frisk människa ur ändå. Och jag är nöjd med mig själv över att ha klarat det trots alla motgångar. Och jag tror att jag har vuxit som person i och med det. Så det har varit lärorikt. Man har ju liksom levt i filmen under ett år. För ett år sedan jag började skriva, eller som jag fick idén att jag ville göra den här filmen. Och så skrev jag manuset under hela sommaren. Så man har ju liksom levt i filmen. Men något minne skulle kunna vara när vi hade bestämt oss för att vi skulle filma slutscenen. Och det var vinter och det var svinkallt. Och där vi har spelat in hela filmen finns det inget el och inget rinnande vatten. Och sen så kommer vi upp och det ligger liksom 100 mil, tänkte jag säga, rakt ut i skogen i ingenstans. Och det var ju inte skottat och det var så här 1,5 meter snö och pulsa igenom med kamerautrustning och allt på huvudena liksom. Ja, det var kul. Och det blir, ja, man blir som en familj liksom, tillsammans med skådespelaren och så när man jobbar. Jag visste inte att jag kunde bli så trött som när jag suttit och redigerat. Det har varit många långa timmar ensam här på skolan i mitt redigeringsrum. Så jag tror jag har byggt upp en yttre eller en till personlighet som jag har suttit och pratat med ibland. Jag tror att jag har kommit på att jag är rätt envis. Som ju mer saker går dåligt, desto mer vill jag bevisa för andra människor att jag klarar det liksom. Ju mindre folk tror på mig, desto mer tror jag på mig själv liksom. Så det kan nog vara en bra egenskap ibland i alla fall.